Efter ungefär 2 månaders uppehåll med sol, med bad, med framförallt semester, så är vi tillbaka i rutan igen och det är dags för fredagspanelen. Snart höst-edition. Det är lite, ja. Lite bittert. Det är lite, ja faktiskt. Det har varit en väldigt bra sommar måste jag säga. Förra sommaren var regnig. Ja. Och jag hade ju sån här tur förra sommaren att den enda veckan det var bra väder i Stockholm egentligen. Då var jag uppe i Östersund där det regnade. Du hade lite mer tur. Du åkte till Gotland vill jag minnas. Exakt. Den veckan där det var bra väder där. Typ. Så det var jättebra. Och i år så åkte jag till Gotland igen när det var dåligt väder där. Ja, men det var lite man fick straff. Lite tillbaka. Det var lite straff för förra året. Liksom. Var det. Ja. Men när jag landade, jag var i Frankrike en vecka nu. Så landade jag nu i onsdags. Då spörregnade det. Så det kändes det bara, nu är det slut på semestern, nu börjar vi igen. Kan vara skönt att sitta inne lite. Ja, ja. Ja men det har varit en väldigt, jag är nöjd med vädret den här sommaren. Ja, det har varit varmt och skönt och riktigt bra. Det är nästan så här så att man blivit, vore skönt om det regnade lite. Ja, faktiskt. Svalka av, men så får man inte tänka för det är värt de här varma dagarna. Vi man sitter inte, på hösten sen. Vi är inte bortskämda med vädret när man säger så. Inte direkt. Så det har varit bra. Det men det är nya tag som gäller nu och ja, en fredagspanel. Exakt. Jag känner mig helt ur gängorna. Jag har varit borta i 4,5 veckor. Och bara det räcker ju för att bara, vad är det som händer? Jag vet inte vad som har hänt. Vet du vad som har hänt? Nej, jag vet knappt heller vad som har hänt faktiskt. Jag kom tillbaka i måndags så jag har också varit bortkopplad ganska länge. Och så vi helt enkelt fick ringa Jakob. Ja. Som har, han hade semester före oss så att han har haft koll de här, han och Andreas haft koll de här veckorna när vi var borta. Precis. Så Jakob fick författa en lista, det här har hänt, det här borde ni kika närmare på. Ja. Vilket var ungefär 6843 miljarder punkter. Exakt. Som vi tog bort alla, nästan. Ja, precis. Det komprimeras till ett A4 från kanske 6 A4 från början. Så. Men tack Jakob, vi är väldigt tacksamma. Vi gallrade kan man säga. Det gjorde vi. För vi tänkte vi skulle dyka ner på lite grejer som har hänt under sommaren här då. Men det blir ganska löst och lätt för att ja, vi helt enkelt, vi har varit lediga. Vi har missat en del som har hänt. Och, precis. Dessutom är det ju ett tag sedan många av de här grejerna hände. Så stå och babbla om det nu blir lite sent. Vi plockar upp några saker som kanske händer lite närmare nu i tiden snarare än det som hände för 2 månader sedan. Men vi tar upp lite godbitar. Ni kommer se. Ja, ni märker. Är det någonting som har missat så skyll inte på Jakob. Han hade säkert mer på den här listan. Garanterat. Så vi har säkert tagit bort det bara. Förlåt. Vi kan ju skriva en arg kommentar. Det är folk ganska bra på faktiskt. Ja, ska vara helt ärlig. Faktiskt. Ja. Ja. Ska vi sätta igång? Ja, vi gör väl det. Det blir det vanliga racet där vi inte la om det. Inte Nvidia den här gången faktiskt, för de har inte gjort något roligt i sommar. Men är det ingenting med Tegra? Jag hittade Tegra 5 snackar de lite. De hade renderat något ansikte med Tegra 5. Och jag tror jag fick ett sms till och med från Jakob där han sa Tegra 5 någonting, hej och hå. Och jag skulle avbryta min semester och allt vad det var. Men det gjorde jag inte för Tegra 5. Jag bryr mig inte så mycket. Vi kör på Intel nu, vi kör på Intel, ja det gör vi. Iron Bridge E, det ligger ganska nära i tiden. Det är på G. Tredje kvartalet är det som gäller. Vi kan inte gå in direkt närmare på exakt vilket datum som gäller. Vi har lite information där, men ja, som allting annat är det inom under. Kort kan vi väl ändå säga. Inom kort, ja. Definitivt. Det ryktades om att det skulle komma en uppdaterad styrkrets i samband. Någon form av revision 2 av X79 då. Och vad vi har hört nu från lite olika moderkurstillverkare så kommer detta inte bli fallet. Utan... Det verkar som Intel har strukit den här. Det här är åter en sån grej som antagligen har snurrat lite de senaste veckorna som vi har missat, men... Det blir samma moderkortstyrkrets och som vi har förstått det på tillverkarna, samma moderkort. Visst, vissa kommer lansera lite nya modeller då för att fira, men det är inga direkta nyheter. Och ja, den info vi har fått är i princip att vi kommer kunna köra vidare med de moderkorten vi har för tester och så är det bara pluppa in i nya CPU:n och prestandamässigt så ska det vara. Ingen som helst skillnad där. Alltså från moderkortsvinkel och CPU är förhoppningsvis lite snabbare. Ja, exakt. Och det ska även tydligen bli lite billigare de här modellerna som lanseras. Det är väldigt små skillnader, i alla fall i det övre segmentet där det handlar om de här 6-kärniga modellerna. 4-kärniga som inte jag riktigt ser poängen i. Jag vet inte, vissa kanske gör det för kanske lite mer extrem överklockning eller någonting. Eller men... mycket minnesbandbredd. Ja, eller mycket minnesbandbredd. Men fortfarande känns det som en ganska stor kostnad att gå på ett X79-plattform med 4-kärnigt. Ganska hög strömförbrukning. Ja, jag vet inte. Det finns ju pros and cons med allting. Annars är det inte så jättemycket nytt med Ivy Bridge. Det är bara att säga Ivy Bridge istället för Sandy Bridge. Exakt. Oh, hey, hey. Stöd för PCI Express 3.0 officiellt. Oh, hey, hey. Hey. Alla är jätteglada. Och vi kan väl säga det också att vi kommer återvända till det lite senare på slutet här. Lite i alla fall i stora drag vi har för planen för hösten. Mm. Men en av grejerna då är ju att vi ska köra igång med grafikkort igen då, givetvis. Det finns ju lite spännande lanseringar där. Men en grej vi väntar på där innan vi tar tag i det på allvar är just faktiskt Ivy Bridge E.
För vi planerar väl att byta ut och uppgradera våra testsystem lite där. Ja, precis. Så. Men det återkommer vi till. Det gör vi definitivt. Vi fortsätter till lite andra Intel-nyheter. Broadwell är ju nästa arkitektur. Det är en krympning av Haswell. Som kommer under nästa år. Men den kommer bara komma till notebooks i tanken där då. Och för oss som håller på med stationärt och gillar sånt så blir det inte riktigt lika upphetsande. Det blir Haswell Refresh. Vilket i princip är inte så mycket skillnad förutom att det kommer en ny styrkrätt till Haswell Refresh då. Och en av de stora grejerna där är väl, om jag minns rätt, SATA Express. Ja, och det är i princip det som är den stora grejen med det. Haswell Refresh, ja. Framtiden. Man hör ju på namnet att det inte är så upphetsande. Nej. Haswell Refresh. De inte ens ger det ett nytt namn. Nej. Utan bara då... Det är inte ens Intel tycker att det... Nej, då, det är bara så här, ni kan hålla till godo med det här. Så, ja. Men med handen petar så kanske det inte å andra sidan behövs riktigt heller. Nej, det gör ju inte det. Och det känns som att hela Haswell-arkitekturen i sig är så pass fokuserad mot bärbart att... Ja. Man förstår varför de satsar hårdare på att försöka krympa mot bärbart snarare än mot stationärt. Där det redan med handen på hjärtat kanske är tillräckligt strömsnålt. Ja, och prestandan finns ju absolut där och har egentligen funnits där ända sedan Sandy Bridge och tidigare än så. Exakt. Jag har sagt det förr och säger det igen, jag sitter fortfarande med Sandy Bridge hemma, inga som helst problem med att få den att hänga med i allting som den behövs till. Exakt. Och för vardagsanvändande, jag menar, herrejösses, det är ju, räcker och blir över, ja, även det är ju, flera generationer det är helt, gamla. Helt löjligt. Ja. Jag känner ju inte att min Sandy Bridge räckte till riktigt, så jag bytte ut den mot en Iron Bridge nu i somras. Jävlar, det blev en otrolig skillnad. Det blev alltså. Det, va? Ja, verkligen. Mm. Ja, shit. Om man scrollar webbsidan nu så går det dubbelt så snabbt. Det gör det alltså? Ja, det är hyperthreading på den. Så du får flera trådar i webbsidan? Ja. Det är som snören, så bra är det. Precis. Snören. Så är det. Det är den bästa liknelsen någonsin. Som sagt, jag känner ingen skillnad överhuvudtaget. Det är liksom... Känner du skillnad? Nej, ingen skillnad alls. Det är ingen skillnad. Han ljuger, det är skillnad. Jag snackar skit. Men det är i alla fall framtiden. Ja. Här står det refresh. Haswell Refresh, nästa år. Tror det blir andra kvartalet eller tredje kvartalet nästa år. Nu startar det någon med motorcyklar utanför. Det låter jättemycket. Vi får se om ni hör det, men det är viktigt att stå och varva lite innan man åker iväg. Den kan eventuellt vara amerikansk. Ja. Ja. Låter lite så. Ja, exakt. Vi ska inte gå in mer i detalj på det här, för ingen aning. Det är fönster och gardiner i vägen. Gardiner? Vad heter det? Persienner? Persienner i vägen. Ja, skit i det. Vidare. Haswell. Ja, igen. Närmare tiden nu under troligtvis fjärde kvartalet så kommer då Haswell med 4,5 watts SDP. SDP istället för TDP. Yes. Det här har ju Jakob snackat jättemycket om, för han tycker det är roligt det här. TDP är ju lite mer, hur ska man säga, fastställt som en term, medan SDP är lite mer nytt från Intels sida, alltså scenario design power, som är lite mer att man inte behöver dimensionera kylningen direkt efter vad CPUn förbrukar, utan man kan dimensionera ner den lite och CPUn i sig kan då bursta upp ibland, och sen när den slår i taket då för vad temperaturen tillåter så kommer den gå ner. Det är baserat då på hur mycket strömprocessorn drar vid normal användning snarare exakt än vid väldigt hög belastning. Så i princip så underdimensionerar tillverkarna medvetet kylningen, som du sa. För att kunna göra den passivkyld i det här fallet. Mm. Och sen då så kan den gå upp i sitt högsta turboläge, men då kommer den överhetta förr eller senare. Och precis, därför så kommer den då klocka ner sig för att hålla koll på det här. Och tanken är ju med det här är ju att Haswell ska kunna lättas in i fläktlösa surfplattor till exempel. Så det kan nog bli ganska trevligt, tror jag. Och man kan ju fortfarande få ut ganska bra bestand under en kortare tid när det verkligen behövs. För temperaturen kommer ju inte att rampa upp riktigt så snabbt. Man sitter kanske sällan och maxbelastar en surfplatta. Nej, precis. Sättet, och liksom sitter du och kör typ Prime 95 på den och bara... Ja. Det känns... Jag brukar alltid göra det på mina surfplattor. Ja, men det gör jag också. Försöka hitta det här med primtalet. Det är, det är viktigt, väldigt viktigt, känner jag. Just i surfplattan. Definitivt. Allting är ute... Nu är vi så här ironiska igen. Ja, vi bara, förlåt. De första nyheterna är ironi overload. Liksom. Jag har inte använt sarkasm på hela min semester. Ja. Jo, det har jag visst. Men jag måste få lite mer utlopp för det helt enkelt. Så. Om det. Om det. Nya A-serien, Kaveri, skulle komma under fjärde kvartalet, var tanken. De har sagt det många gånger. Ska lansera... Fast det har de aldrig sagt. Nej, det har de aldrig sagt, säger Om. Nu gjorde vi det igen. Ja, precis. Grejen är att Kaveri har blivit försenad. Även om AMD säger att den inte är försenad så har de ju sagt att den ska lanseras då under fjärde kvartalet 2013. I alla fall för desktop då. Och det här kommer inte ske. Nej, nej. Utan det som händer nu är att... Vi ska börja från början. Ja. Kaveri har pratats om... Det är alltså nästa generations A-serien. Yes.
till exempel GCN-grafik, vilket är ganska omtalat och efterlängtat får man väl ändå säga. Definitivt. Det var också som du sa, fjärde kvartalet 2013, det har pratats om det länge. Vi har hört det både officiellt och inofficiellt, vi snackar med AMD, det är det som gäller. Det, AMD nu säger att nej, men den är klar fjärde kvartalet 2013 och levereras då ut till tillverkare och så här. Men den kommer inte i butik förrän första kvartalet 2014. Precis. Och det är inte vad, det är inte vad AMD har sagt innan, punkt slut, så enkelt är det bara. Men AMD hävdar att det är det visst och det är lite röra, men det som gäller i alla fall, Kaveri kommer inte gå att köpa för den första kvartalet 2014. Exakt. Och Jakob är gruvligt besviken på Lisa Su på AMD. Han trodde de hade någonting going där och att de var tajta, men tydligen inte. Ja, men tydligen inte. Det här är väl egentligen ingen jättestor grej att de försenar ett kvartal, men det är just att de vägrar erkänna att, ja, det blir lite få att de sa från början att det skulle komma i år, men det gör inte det. Nej, det har vi aldrig sagt. Det blir inte så. Men det är en mindre försening, egentligen är det ganska meningslöst. Jag ser fortfarande fram emot Kaveri, jag tycker det ska bli spännande. Det blir det definitivt. Det har börjat leta sig ut lite FM2 Plus-moderkort också, så att, som då kommer vara redo för den här CPU:n. Så det blir intressant. Japp. Men som det ser ut då, desktop kommer före bärbar den här gången, va? Visst var det så? Ja, det var så jag läste det som i alla fall. Så, vilket är lite annorlunda. Ja, precis. Det var notebook innan. Ja, precis. Så det blir lite roligare steg då än från Trinity till Richland som bara var en samma arkitektur. Ja, exakt. Så det här blir ju lite mer nytt. Japp. Men det ska bli jättekul att se. Yes. Och förhoppningsvis så blir det väl att rulla ut någon form av recension på det här tidigt nästa år. Ja, jag skulle tro det. Kanske få se lite nyheter där på CS då i början på året. Kanske lite moderkort och sånt förhoppningsvis. De brukar... Ja, det kanske till och med visa Kaveri på CS. Eftersom vi har sett, fick se Trinity ett CS-år, vill jag minnas. Det kanske de faktiskt. Så med lite tur får vi se även på CS. Men det borde ju få göra. För ja, det vore om konstigt. Om det är leveranser Q4 2013. Ja, då måste de ju ha färdig. Exakt. Det finns ju färdig kisel, så det ska inte vara några problem. Det finns redan färdig kisel för den delen. Ja. Jakob har redan tafsat på det i tidigare tillfällen. Tafsat på det. Han gör mycket sånt, den mannen. Vidare, innan vi... AMD sänker även priset på HD7900-serien. Ja, precis. Den största prissänkningen sker då på HD7990, som sänks ganska mycket. Den har landat runt 7000 kronor nu, vad jag sett. Lite under 7000 på vissa butiker. Vilket är en ganska duktig sänkning. Den har legat runt 9000 innan. Så, ja. Även 7970 sänks, ligger runt 3000. Har vi pratat om det, den har varit nere där tidigare. Men nu är det mera stabilt och det finns... kampanjer neråt 2,7 ungefär, jajamän, i större datorbutiker. Vilket är mycket grafikkort för pengarna. Det är verkligen väldigt imponerande. Men det är ändå viktigt att tänka på att det här handlar om 7970 och inte 7970 GHz som är det kortet som är oftast med i recensioner som referenser. Exakt. Och sådär nu för tiden. Det är en viss prestandaskillnad där. Sen går ju givetvis 7970 att klocka upp till de här nivåerna i de allra flesta fall. Men det är ändå viktigt att tänka på det när man tittar på siffror. Och så. Ja. 7970 och 7970 GHz är en ganska stor prestandaskillnad mellan de två. Det är ju det. Och vi har inte ens med vanliga 7970 i våra benchmarks. Det har vi faktiskt. Har vi det? Har I vi den senaste 780-recensionen jag gjorde, som vi ska återkomma till, så lade jag till 7970. Du gjorde det alltså? I bägge upplösningarna? Nej, i 1920-1080 tror jag det var. Men det finns med i alla fall, färska siffror. Nice. Ja, då kan man jämföra ganska bra där. Det kan man. Jag skulle gärna vilja stå och säga procentuella skillnaden, men jag kommer faktiskt inte ihåg. Nej. Men ni kan gå in på den recensionen, senaste 780 EVGA och ASUS. Och så kollar ni prestandaindexet där, så finns 7970 med och 7970 GHz och typ 580 och lite... Ja, det är bra. Det blev en ganska lång tabell där faktiskt. Men, tänkte det kunde vara fint att avsluta vårsäsongen med lite med en ordentlig jämförelse. Sammanfattning. Ja. Sen så tror jag att de flesta missade den, för det är ju inte det som är fokus för recensionen. Men den finns där. Även ihop med det här, eller inte ihop med det här, men det är ungefär samma tid, så rullar jag om det ut den här omtalade drivrutinen de har pratat om ganska länge. Med stöd för frame pacing. Ja. Och det ska alltså motverka det här microstuttering-problemet som AMD har haft ganska länge. Vi har pratat mycket om det, vi har gjort tester på det, många andra har gjort tester på det. Det har varit en stor grej under fjolåret och våren. Precis. Och det den här frame pacingen gör är kort och gott att AMD lägger in en artificiell utjämning så att säga, som i princip håller bildrutor och ser till att leverera dem med jämna mellanrum för att motverka den här känslan av att saker hackar. Vi har inte testat själva, men det vi har sett vad andra har testat så fungerar det generellt väldigt, väldigt bra. Ja, det är ganska stor skillnad med frame pacing. Det är riktigt bra, riktigt stor skillnad. Det som det rent teoretiskt introducerar är en liten fördröjning för vissa bildrutor. Men
vad jag har läst mig till så är det ingenting som folk reagerar på överhuvudtaget. Nej. Inte ens i lite snabbare spelverkar som att folk tänker på det eller känner av det. Och det handlar om ytterst små, alltså det är så väldigt, väldigt få millisekunders fördröjning handlar om. Det är ju positivt ändå, att det inte blir någon direkt nackdel med att aktivera. Och det ska vi säga så att Nvidia har ju motsvarande den här tekniken där de jämnar ut. Det är därför eller en anledning till att deras resultat är så jämna. Och de har ju med andra ord alltid haft motsvarande fördröjning utan att någon har klagat. Så det borde inte vara någon Det ska inte vara någon direkt issue. Men det är intressant i alla fall att det fungerar. Mm. Och det gör att förhoppningsvis kan vi lämna den här microstuttering-hysterin bakom oss någon gång under 2013. Och konstatera att det ser bra ut. Ja, och det är ju väldigt, väldigt bra. Verkligen alltså. Det tog sin lilla stund, men det verkar som att det kommer lösa sig. Mm. Det är intressant också att de, från början så skulle de ju inte ha framepacen aktiverat vid leverans av drivet till den, men nu är den ju det. Den är på by default. Jag tycker det är helt rätt drag. Ja. För slutanvändare kommer inte själva att gå och aktivera en sån grej. Generellt, vi är entusiaster, ni som tittar på det här, de flesta entusiaster, vi skulle kanske göra det, men i den stora, stora hela så skulle folk inte göra det och då skulle de inte uppleva de här förbättringarna. Jag tycker det är helt rätt för att, som jag förstår det, så nackdelarna som introduceras är minst sagt marginella. Och, helt rätt drag. Bra jobbat om det. Det tog lite för lång tid med handen på hjärtat. Jo, absolut. Men nu ser det bra ut. Det är fortfarande vissa brister i den här rutinen. På raka arm, det fungerar inte med DirectX 9. Nej. Den fungerar inte i högre upplösningar i 2560 1600. Mm. Det vill säga att den fungerar inte med Infinity. Men till sånt som de kommer hamra ut då, har de själva sagt. Ja, precis. Det här är ju bara första publika beta-versionen som har kommit. Precis. Men ja, det är på gång. Ja, den finns att ladda ner nu, den här betan. 13.8 beta. Som sagt, inte testat den själv. Kan inte leverera några direkta jätteerfarenheter där hur bra eller dåligt det fungerar. Men vad jag läst mig till så ser det bra ut. Det är tydliga förbättringar. Ja. Vilket är bra. Mycket bra. Mycket bra. Mycket bra av AMD. AMD igen. Never Settle. Never Settle part 25. Forever heter det nu alltså. Ever. Från Reloaded till Forever. Ja. Det är, egentligen är det inte så mycket nytt under solen här. Utan det handlar om en ny form av modell, hur man utnyttjar det här, de här spelen och skickar med vissa grafikkort helt enkelt. Det finns tre olika steg, det finns brons, det finns silver och det finns gold. Vilka unika namn på spelen. Ja, verkligen. De måste ha tänkt till och haft många möten kring denna naming scheme. I det stora hela handlar det om att brons så får du ett spel på köpet och du får en lite mer begränsad lista att spela och välja mellan också. Silver får du två spel, lite mer spel att välja mellan och tre spel med gold då, och den stora listan med spel. Och en av de nyheterna här är att du alltså kan spara de här kupongerna till ett visst datum, det finns en expiration date då, och invänta nya spel helt enkelt. Så om du inte vill lösa in, du ser listan med spel, jag är inte så sugen på att spela Far Cry 3 för att det kom för lite längre fram. Jag vill vänta till en ny Never Settle deal kommer. Då kan man göra det fram tills att utgångsdatumet är. Kanske om en BF4 kommer med någon framtida deal. Inte helt omöjligt med tanke på att det är Gaming Evolved. Ja, exakt. Ja. Ja, men så fungerar det i alla fall. Never Settle Forever. Och AMD har väl ett litet övertag där med game bundlings i jämförelse med Nvidia. Det skulle jag säga att de har. Ja, med tanke på att Nvidia inte verkar bundla spel med några modeller i princip. Det är typ så här, de säger att man ska få med Metro Last Light med vissa 700-serien. Och i själva verket så verkar man inte följa med i något kort överhuvudtaget. Jättekonstigt. Men det vi ska säga om Never Settle Reloaded, eller Forever, Reloaded var den förra va? Whatever. Forever är den nya. Forever. Precis som tidigare deals så gäller det inte hos alla återförsäljare, nej, utan det är deltagande återförsäljare. Och det får ni helt enkelt kolla upp för återförsäljare, från återförsäljare till återförsäljare, exakt, om det gäller och vilka kort det gäller och sådär. Det var någon som eftersökte en lista på det, men det går liksom inte att sammanställa, nej, för oss. För det finns så många och det är olika, utan det är upp till var och en lite att kika efter då när man köper sitt grafikkort, precis, om det här gäller eller inte. Men om man ser dem tidigare så gäller det hos de allra flesta stora butiker. Ja, precis. Så det, och många av de här skyltarna också är ganska tydligt i rubriken till produkten att det ingår någon form av spel eller sådär. För det är ju en försäljningspunkt. Men det är ett bra mervärde ändå. Tre spel har man säger att man sparar om och tar riktiga AAA-titlar, så är det fortfarande en tusenlapp i alla fall. Ja, visst. Så det är ganska schysst. Om man ändå köper nya grafikkort så får man tre. Om man ändå är en som köper väldigt mycket nya spel. Så. Visst. Ja, bra deal. Definitivt. Om det. Ja, det är lite internt. Om det. Vi går vidare och pratar om Google istället. Ja. Som har annonserat en ny Nexus 7 och den har Tegra.
Nej, det har den inte. Det har den inte. Och jag är lite glad över att det inte är Tegra i den. För jag har ju sagt att jag ska köpa Nexus 7 när det kommer en ny. Jag kommer ju bli tvungen att köpa den här, garanterat. Och det är Snapdragon S4 Pro i den. Det är alltså inte Tegra? Det är inte Tegra. Vilken surprise, eller hur? Ja. Jag är ju inte förvånad för 5 öre att det inte är. Jag har hört att Nvidia har väldigt många tunga designwins med Tegra 4. Typ inga alls. Nej, de har ju, vad heter den? Shield. Ja, just det. Shield, ja. Mm. Verkar som en väldigt bra enhet. Ja. Är det sant att Shield har en fläkt? Ja, det är sant att Shield har en fläkt. Mm. Jag vet inte om jag såg den på den ursprungliga designen. Jag vet inte om den var med på prototypen. Jag är inte helt hundra på det. Mm. Nej, nu ska vi inte prata, nej, nu ska vi inte vara för elaka här, men det går, det är lite knackigt på Tegra-fronten just nu, kan vi väl sammanfatta det. Men konkurrens är bra, så jag hoppas att Nvidia får lite fina designwins så att det rullar igång ordentligt. Men just nu är det lite tungt för dem och de har fått lite dålig PR runt hela Tegra-grejen. Men nu ska vi inte prata om det, nu ska vi prata om nya Nexus 7 som har en skärm på 1920x1200 pixlar, 323 ppi. Rätt nice faktiskt. Mm. Väldigt hög pixeltäthet. Mm. Och lite andra grejer. 2 GB RAM upp från 1 GB i den förra modellen. Amazing. Ja, det är väl en kul liten bump där helt enkelt. Jag vet inte. Det är en kamera. Den har en kamera som man kan fota folk. Mm. För man älskar ju alltid folk som fotar folk med surfplattor. Ja, eller speciellt på konserter så här. Ja, det är någon form av intelligenstest på något sätt känner jag. Om man går runt på och liksom fotar med sin surfplatta i vardagen. Nej, köper inte okej alltså. Man ser faktiskt, man ser inte. Man ser, nej. Den kommer i alla fall i olika varianter. 16 GB, 32 GB och 32 GB med Wi-Fi. Wi-Fi och LTE. Ja, LTE. Wi-Fi. Med Wi-Fi. Med 4G alltså inte säga. Wi-Fi. Med 4G. Ethernet. Ja. Man får med lite dongel. Ja, liksom, tack. Ja. Den är lite mer, den är lättare och den är smalare fast längre. Den är mer avlång än den gamla. Lite lustig. Det såg lite lustig ut kan man säga. Den har stereohögtalare. Ja, stereohögtalare också. Och skärmen ska enligt uppgift vara, den ska vara väldigt bra. Mm. Och, jag har inte klämt på den än. Nej. Av den enkla anledningen att den finns inte att få tag på och köpa i Sverige på något vettigt sätt. Det går att importera och det finns sajter som säljer importerade i Sverige så man kan få tag på den om man vill. Men vi har tjatat på Asus som tillverkaren återigen om recensionsexemplar, men än så länge så det har inte hänt så håller mycket de lite på den. För att det är tydligen Asus då som styr när den får komma till Sverige, men på något sätt så sätter Google krav på dem. Att när ni väl lanserar den på nya marknaden så måste det finnas lager. Alltså det måste finnas ett bra lager så att de inte tar slut direkt, det. För det gillar inte Google tydligen. Det har de inte haft några problem med innan, men nu så är det. Jag vet inte. Den kommer till Sverige i höst. Det senaste någon gång under hösten så kan man kunna köpa den. Sen är det inte hela världen. Vi recenserar ju inte så mycket surfplattor och sånt. Så jag tror det finns andra sajter som gör detta utmärkt. Ja, exakt. Främst och internationella sajter som fick den här typ en dag innan lanseringen skedde. Så, ja. Men det är ett tydligt steg upp i alla fall. Ja. $229 för den billigaste varianten jämfört med var $199 för den gamla. Så det är en liten bump. En liten bump, men också en trevlig uppgradering. Den är betydligt bättre skulle jag säga. Och det är väl vad många recensenter har sagt också. Att den är betydligt vassare än den gamla Nexus 7. Så det känns nice på något sätt. Får se när det blir en sån framöver. Ja. Kanske. Ska du uppgradera din Nexus 7? Alltså min Nexus 7 har blivit min frus Nexus 7 nu. Ja just det, du har ju den har gått vidare. Du kör nästan fullt ut på din Windows. Mm. Jag använder den inte, så hon har liksom. Nej, ja, men det är bra. Annekterat. Det är helt rätt. Jag ska passa dem vidare. Precis. Mm. Så jag ska väl kanske köpa en ny Nexus 7. Men jag kanske håller på det tills vi åker till CS. Ja. Vad ska man ihåg hur bra gick förra gången? Den här gången säljs den av Best Buy. Det är i och för sig bra. För vi var på Best Buy och försökte köpa en Nexus 7 till Jonas. Nu var på CS i januari, jag tror vi har sagt det. Men det fanns inte. Det fanns inte. Men den fanns på Target, eller hur var det? Radio Shack, ja, precis. Så vi gick dit, långt som fan var. Ja, och Shady Neighborhood. Ja, de hade inte den heller. Nej. Sen åkte vi taxi hem mot mat istället. Ja. Det blev inget. Men de hade den på Staples. Var de det hade, ja, de hade den på Staples som låg bort. Längst bort. Ja, och dit orkar vi aldrig åka. Nej, det var inte värt det. Nej. Det blev så mycket pengar i taxikostnad att det hade varit bättre att köpa den i Sverige. Så då blev det ingenting. Det blev ingen CD. Men då hade de haft den på Best Buy, hade du köpt den? Jag hade köpt den direkt då. Det hade jag faktiskt gjort. Ja. What are you gonna do? Vitare kanske? Ja. Samsung. Samsung, precis. De har ju i princip
avslöjat ett antal nya laptopmodeller. Vi behöver inte gå igenom allihopa, men lite av paradnumret är upplösningen på skärmen. Och den vi snackar om nu är Samsung ActiveBook 9 Plus. Långt namn. Och det verkar vara någon form av andlig uppföljare till 9-seriens Ultrabook. De ser väldigt liknande ut och samma tunna profil, väger strax över 1,3 kilo. Den ser nice ut överhuvudtaget. Men grejen är att den här 13,3-tums skärmen har en upplösning på 3200 gånger 1800. Det är 275 ppi. Vilket är ganska imponerande på en sån liten skärm. Jag tycker det är sjukt ballt faktiskt. Enligt rykte har Jakob någon form av engineering sample liggande hemma av den här. Ja, rykte och rykte. Det ligger på Facebook, så det är ganska... Enligt konfirmerade uppgifter på Facebook så har Jakob den sån här hemma. Han har en sån hemma som han klämmer på, som du sa. Ja. Det är ett engineering sample, det är säkert. Han håller på att kolla upp hur nära slutversionen det är och vilka tester som går att göra på den. Som är representativa för slutprodukten då. Yep. Det han har sagt på förhand att byggkvaliteten inte motsvarar vad han tror slutprodukten kommer göra. Det är lite skarvar och sådär som Samsung inte brukar ha då. Nej. Men han ska kika på det här och se vad han ska göra. Jag vet att han redan har varit inne på och klagat på att han behöver skalning och den fungerar dåligt, för dåligt. För allting är sjukt smått. Behöver Windows 8.1 alltså. Men det sitter en Core i5 i. Ja, dual core. Dual core Haswell. 8 GB RAM, 256 GB SSD, en angett batteritid till ungefär 12 timmar, säger de. Sen om det stämmer eller inte, det får vi se. För Jakob kör ganska gedigna batteritester. Vi får se om han kör de här. Han ska kolla upp som sagt om batteritesterna. Ja, just om de går att köra på den här modellen. Det beror lite på. Men engineering samples, det är ju både bra och dåligt att få sådana. Det bra är att man får en tidig titt på produkterna. Med vissa grejer spelar ingen roll. Säg CPU-er. Ja, det händer i stort sett inte att det är någon skillnad mot slutprodukten. Nej. Men däremot med sådana här grejer, när de är handbyggda, så kan det bli byggkvalitet och passform är lite sämre. Det är ibland lite bättre än slutprodukten. Det kan det bli helt i alla fall. Roligt. Den är fin. Ja, men det är suttit någon. Någon har byggt den sjukt noga, så det har putsat kanterna. Så här. Fina, jättefina sådana här sandpapper, i princip silke. Ja, exakt. Man kan spegla sig i kanterna. Ja. Men vi får se. Det ska bli kul. Jakob får rycka in där kanske i kommentarerna och diskutera detta vidare, vad som händer och inte händer. Ja, definitivt. Jag vet att han tyckte om 9-serien Samsung Ultrabook väldigt, väldigt mycket. Så... Han satt och smekte den på någon konferens. Han bara, den är så bra. Mm. Och pekplattan var till en bland de bättre, nästan jämförbar med MacBooksen. Så det är rätt nice. Fler högupplösta laptops på G. Asus ZenBook Infinity. Japp. Fick se den första gången under Computex, en så kallad eyes on, vilket är det nya. Det vill säga att man får inte röra på någonting, man får bara se den på avstånd, in i monter. Men det finns lite specifikationer i alla fall. Det blir också en 13,3-tummare. Båda de hade pek, men det kan vi utgå ifrån, för allting det tar det i princip. Det är touch. Det är touch, man kan swoosha. Inte fullt lika hög upplösning, 2560 gånger 1440 på ZenBook Infinity då. Vilket i och för sig är ganska hög upplösning fortfarande. Men i jämförelse med Samsung så är det ju... ändå lite skillnad. Men det är helt okej på den. Helt okej. Det duger, så att säga. Det är en Core i5a, dual core, 8 GB RAM, 256 GB SSD. Ja, inte så mycket nytt under solen där. Det stora grejen där är väl att den har lite vassare grafikkrets helt enkelt. Det är en GT3, alltså HD5100 Iris, som sitter 28 watts TDP. Det är inte GT3e då? Nej, precis. Den är inte med den här inbyggda EDRAM-historien. Men ja, lite mer umf i grafikkretsen där helt enkelt. Ja. Man kan spela Dirt 3 kanske på. Dirt 3. Ja, ständiga demo. Jag vet inte, fast det är ju det här nya. Nej, Dirt Showdown finns efter också. Som är exakt likadant. Men bara. Alla typ hatar på det. Det är skitdåligt. Ja, benchmarken är crap där i. Den ger så konstiga värden. Ja. Otroligt lustiga värden. Yep. Jag tycker, en anledning till att vi alltså Dirt är typ sämsta benchmarken någonsin. Nej, jag förstår inte varför den blev så stor. Man skulle vilja använda det. Siffrorna som spottas ut där är inte rimliga. Nej, det är faktiskt... Nej. Vet ni det? Lite hate så här på fredags förmiddagen. Fortfarande förmiddag. Ja, det var nära. Ja. Sen har det ju hänt en hel del på minnesfronten i sommar. Och det här ska vi rassla igenom lite snabbt. Ja. För det är mycket tekniska termer och grejer. Och gräver vi ner oss i det, då blir hälften garanterat fel. Just eftersom vi har varit lite utanför loopen. Exakt. Men det är ett företag som heter Crossbar som har lanserat något som heter Resistive RAM. Ja, R-RAM då. Mm. Och det ska... Eller RE-RAM till och med. Är det RE-RAM till och med? Jag tror det. Ja. Någonting med R och någonting med RAM. Ja. Det låter som något här RAM. Re-RAM. Re-RAM. Det låter ganska catchy faktiskt. Ja. Har du re-RAM i din dator? Nej, har inte det. Inte lika bra alltså. Hänger på Sture H. Nej, skitsamma. Re-RAM i alla fall.
Det är tänkt då som en framtida ersättare till våra flashminnen, ja, i SSD-enheter. Exakt. Och det ska vara många gånger snabbare. Ja, många gånger snabbare. Det var 10 gånger hit och 4 gånger precis, hit. Precis, det ska hålla mycket längre. Det är väldigt mycket densitet per kapsel eftersom de stackar minnes... Var det 1 terabyte per krets? Ja, de sa det. Ja. Upp till 1 terabyte per krets, vilket är ganska imponerande måste jag säga. Ja, alltså vi vet inte så mycket mer än så här, mer än att de säger att det här kommer kunna produceras inom en någorlunda... De säger att de har testproducerat i riktiga fabriker, ja, alltså inte i labb, och att det gick bra. Ja. Vilket innebär då, om det stämmer och allting är, så innebär det att det kommer kunna rullas ut förhållandevis snart. Liksom. Ja, precis. Ja. Det är jättesvårt att säga så mycket mer om det här. Ja. Crossbar är ett relativt nytt företag för mig. Vad namn? Jag vet inte, jättekonstigt. Crossbar. Ja, ja. Låt som fotboll. ja, men vi får väl se helt enkelt framtiden, vad framtiden utvisar. Mer säkert i alla fall framtidens namnminnen från lite olika företag. Främst då Samsung som är först ut med det de kallar för 3D-NAND. Är det inte 3D-V-NAND? Jo, eller de kallar det till och med för V-NAND. V-NAND. Ja. Vertical NAND tror jag. Ja, exakt. Så det samlingsnamnet blir någon form av 3D-NAND för att de bygger på höjden, ja, istället för att de bygger på... Och det är det som är lite grejen. De staplar kretsarna på höjden. Ja. Lager på höjden. Så de får högre densitet på samma yta. Yep. Och då blir de får en massa positiva egenskaper utav det här. Och de har även lite bättre isolering, vill jag minnas, i de här kretsarna då, som gör att de håller längre och så vidare. Ja, exakt. Det är mycket tekniska detaljer där. Men det är amazing och det kommer göra att det blir bättre. Precis. Säger Samsung. Ja, Samsung säger att de kan tillverka kretsar då med 128 GB på varje krets i dagsläget i princip. Så, och sen gick lite fler tillverkare ut, både Toshiba och Micron gick ut och sa att de också har sån här 3D-NAND-minnen på G under första kvartalet nästa år. Ska de börja tillverka. Samsung massproducerar vi den sidan som jag fattat. Ja, precis. Så att det var väl det som var lite grejen. När kan enheter då dyka upp med det här? I år kanske från Samsung skulle jag säga, ja, på rak arm. Det är möjligt. Jag har inte läst eller hört något mer om det, men om det är som de säger att de faktiskt producerar dem i fabrik nu så borde det inte, precis, vara så långt bort. Ja, det jag läst från de andra tillverkarna var att de troligtvis skulle komma konsumentenheter i början på 2015, sa de. Ja, jag vet inte. Vi får se, Samsung verkar ligga i bräschen där. Ja. Så, ja, någon gång i framtiden. Nya minnestekniker. Det är kul att se SSD-marknaden. Känns ändå som att den har stagnerat lite på någon front, eller på vissa fronter, så det känns kul att... att det händer lite saker som faktiskt kanske kan göra stora framsteg där i... Kanske inte hastighet, för jag tror ärligt talat att ingen bryr sig, som vi varit inne på där innan. Men pris framförallt. Ja. Det är det folk är ute efter. Exakt. Kapacitet till lägre priser. Det är... Med fortfarande bibehållen hastighet och livslängd och alltihopa. Det har ju varit väldigt tråkigt nu. Varenda krympning har det varit så här. Försämrad livslängd, försämrad hastighet. Ja, jag vet inte. Ja, det har... Det har stagnerat lite på den, ja, på den fronten. Och priserna har, visst, de har ju mycket billigare än för ett par år sedan, men det har ändå planat lite den här nedgången. Och det, ja, men det här förhoppningsvis med ny teknik kan få ut det billigare och så blir det allting amazing och, ja, fantastiskt. Och det blir party av hela skiten. Mycket SSD-party. Ja. Ja. Och ja. Så. nu har vi pratat om de här nya minnesteknikerna. Vi kan även prata lite om Windows 8.1. Det kan vi göra. Det lanseras 17 oktober. Precis, den 18 oktober är det rent tekniskt. Men det är typ midnatt den 18 oktober i Nya Zeeland. Och sen så blir det då, eftersom de med tidszoner och hej och så är det klockan 4 på morgonen i Redmond. Ja, ah, just det. Och så blir det klockan, vad sa vi, 1 på dagen. Den 17 då. Ja, ah, just det. Om allting. Det här med tidszoner är ett litet gissel, speciellt när folk byter till sommartid och vintertid någonstans där. Det är i och för sig 1 eller 2 veckor efter tror jag, men det är, ja... Jag tror det stämmer. Så 17 i alla fall. Och då kommer det i Windows Store. Yep. Gratis. Man kan ladda ner det för alla som har Windows 8. Och bara... dagen efter då, som jag har fattat det, så kommer det i butik och förinstallerat på datorer och sådär. Man kan köpa retail-version av 8.1. Yes. Så är det med det. Ja, 8.1. Vi kan väl lika gärna ta det. Ni hade värsta podcasten om Windows 8. Ja, vi hade det lite, jag och Jakob. Det blev så lite... Att vi kom in på det. Både han och jag hade suttit mycket med Windows 8-enheter i sommar. Då, mm. Och då så ville vi prata lite om det. Och vi gick väl igång ganska ordentligt där. Båda två. Vi fick mer respons än vad vi någonsin har fått innan, tror jag. Från olika representanter för PM. Från i alla fall två olika Microsoft-anställda. Och lite... Ja, jag vet inte. Jag tror att vi inte är populära.
ute i Kista eller var de har sitt kontor. Ni träffade en nerv där helt enkelt. Ja, jag tror det. Men ja, om man ska sammanfatta kort vad vi kommer fram till, jag och Jakob, så jag gillar Windows 8 på många sätt, speciellt på den här surfplattan. Jag tycker Modern UI gör sig utmärkt där. Helt plötsligt så är det bara, jaha, det är så här det ska vara. Och det är logiskt på många sätt som det inte är på en desktopdator. Men jag kan bara inte, även att jag nu fick förklarat av Microsoft-folk bland annat vissa grejer runt Skype och sådär, och även vissa andra design-tänk-grejer som så ja, det är så ni har tänkt, men jag köper inte i alla lägen. Det är lite skillnad på, känner jag, att vara tekniskt intresserad och jaha, det här är den tekniska anledningen till att det här ser ut som det gör. Men som slutkonsument så bryr jag mig inte. Nej. Om man får säga så. Det är klart man får göra. De levererar en produkt som ska fungera. Sen om det finns en teknisk begränsning till varför det inte fungerar, visst, man kan gå ut med en förklaring för det, men det löser fortfarande inte problemet i slutändan. Nej, och det är väl lite så. Det är lite så jag känner, att jag har förståelse för, jag har jobbat i ganska stora projekt med mycket folk och jag vet att det ibland finns lösningar som man bara säger, nej men det här får vara för att tekniskt så är det för jobbigt eller för komplicerat att åtgärda eller tar för mycket tid eller det fastnar i något möte någonstans. Men som slutkonsument måste man ändå kunna få säga att det här är inte bra. Ja, visst. Sen så är jag givetvis väldigt, det är ju inte så här att enskilda personer ska ta illa upp av saker vi sitter och säger. Nej. Det är ju väldigt ledsen om folk gjorde. Men jag tycker fortfarande att Microsoft som företag kunde löst Windows 8 bättre. Och de har löst mycket till Windows 8.1. Det ska jag säga också. Till exempel har de slängt ut den här Messenger-appen eller vad den heter, som är bizarrt dålig till förmån för Skype då, som kommer komma förinstallerat i Windows 8.1. Skype pratar vi också mycket strunt om och jag håller fast vid att Skype-appen för Modern UI är fortfarande inte tillräckligt bra. Nej. Jag vet att det finns anledningar till varför den ser ut som den gör och så vidare, och att Microsoft jobbar mycket i bakgrunden och så vidare. Men som konsument, användare av den här appen, så fungerar den inte tillräckligt bra, tycker jag. Förhoppningsvis kommer en ny version ihop med 8.1 som löser många av de här problemen då. Nej, men så är det. Windows 8.1. Förhoppningsvis en trevlig förbättring. Ja, det är ju mycket, kommer ju mer grejer. Den här unifierade sökfunktionen, tack! Liksom. Mm. Det är ju någon sån grej som både jag och Jakob har gått igång över flera gånger. Men det är mycket, även det är en hel hög förbättringar. Vi behöver inte stå här. Vi har pratat om det innan. Det finns ju nyheter på sajten. Det känns som att 8.1 i mycket är vad Windows 8 borde ha varit. Mm. Även om det fortfarande finns problem som jag kanske inte blir lösta här, så är det i alla fall ett bra steg på vägen. Och speciellt för, återigen, surfplattor och bärbara med pekskärm. Men även skrivbordsanvändare, att man faktiskt kan starta direkt i skrivbordet. Vilket jag vet inte. Det känns som en självklar grej att i alla fall ha den möjligheten, lämna upp till användaren och välja själv. Precis. Jag har ju hållit på att installera Windows 8 hemma. Jag kör fortfarande Windows 7. En jättegammal installation av det. Nu har jag hållit på det tillräckligt länge att jag kommer att invänta Windows 8.1 och sen blåsa. Det känns som ett bra tillfälle att göra det. Och sen installera Start 8. Ja. Jag kommer nog inte använda något tredjepartsverktyg längre. Du kommer inte göra det alltså? Inte med 8.1, för det enda jag egentligen använder det till är för att få söken. Ja, i och för sig, det är sant. Nu när de har globalt sök så det är en bra poäng. Då har du rätt i. Alltså det är i princip det enda jag använder den här ersättaren till. Och får jag bara det så, ja, nej. Det är det som är, och sen, fast, ja, nej. Ja. Nej, då. Om jag tänker på det så, för att det du kan välja också i 8.1 är att köra samma skrivbordsbakgrund på modern. Ja, så det blir inte det här breaking. Nej, och psykologiskt är det, jag tänkte, ja men det är ju bara en detalj, men psykologiskt så är det en jätteskillnad. Ja, att du inte går ifrån precis, din desktop. Det är inte det där fuff, utan det är mera, det kommer bara upp i corner. Ja, eller de exakt. Här, och det är ju en väldigt stor skillnad. Psykologiskt är det en enorm skillnad som jag inte alls trodde det skulle vara. Och det är så här, varför kunde du inte göra det från början? Det är sådana detaljer. Men nu ska vi inte gnälla om det, för det kommer och det är det viktiga i det här fallet. Jag tror att 8.1 kommer mottas ganska väl generellt. Det finns väl inga direkta försämringar jag känner. Jag kommer sakna backup-funktionen, det har jag gnällt om förut, så jag ska inte gå in på nu. Jag förstår inte varför Microsoft tar bort den Windows 7-style backupen. För jag menar att den här nya de har, vad heter den, File History. Den gör inte samma sak och inte så flexibel som jag vill ha det. Men förutom det är det väl inget som jag direkt har. Jag har testat 8.1 på den här Acer-plattan däremot. Funkar skitdåligt, det sa vi i podcasten. Men det beror mera på att drivrutiner och sånt inte. Den typ hänger sig och så här. Men det är ju. Ja, det är ju. Det gör den ju inte med 8, så att det är ju inget. Nej, så det är bara att det är drivrutiner och sånt som inte funkar.
Så där kan du tala med så mycket. Men... Ja. 8.1. Jag tror det kan bli väldigt bra. Ja. Men jag står fast vid att Windows 8 inte lever upp till förväntningarna. Och nej. Det handlar mycket om appar också. Som det är för låg generell kvalitet på apparna. Ja, exakt. Från ett konsumentperspektiv är det. Och sen så tycker jag då, som vi också sa, att både Microsoft och Google till exempel beter sig som barn med allt det här bråkandet. Vad är det senast nu? Windows Phone 8, YouTube som Microsoft fick ta ner för att Google dödade den eller bråkade med Google. Sen la de upp den igen här i förrgår. Mm. Fast det var tydligen inte godkänt av Google ändå, så Google blockade den. Och så nu sitter Microsoft i ett hörn och tjurar och säger vi vill göra det här. Och Google sitter i ett hörn och tjurar och säger nej. Och så... Ja, det där är en enda stor barnstuga. Det är jättelöjligt, jo, den här grejen. Google beter sig som barn och Microsoft beter sig som retunge som bara, men vi lägger upp den ändå. Vi lägger upp den. Precis. Liksom, det är så otroligt löjligt alltså. Verkligen. Ja. Så. Kom överens liksom. Ja. Jag vet inte vad de håller på med. Jag vet inte. Det känns som att är det såna här grejer vi ska se framöver så blir det bara tröttsamt. Det är ingen som... Ja, jag vet inte. Google på något sätt har seglat upp som en liten jättebebis. Ja, verkligen. De gör så dumma grejer. Ja, det är typ så här. De är så måna om att hålla sin plattforms försprång här nu med att den är så stor att... Jag vet inte. Det känns som att de skjuter sig själva i foten. Det är nästan... Är det här det nya patentgnället liksom? Jag tror att man det, blockar alltså. Varandra tjänster på olika sätt. Det är ju ganska smart egentligen. Har du en stor tjänst så helt plötsligt blockerar någon. Jag menar, det är jävligt taskigt. Du framstår som en jävla idiot. Men slutkonsumenten, om vi ska ta den, kanske inte bryr sig utan det kanske bara, ja det fungerar inte men då köper jag den här produkten istället. Ja. Kanske är så enkelt. Ja, det är ett jäkligt lätt sätt att styra bort folk från Windows Phone-enheter. Ja. På så sätt. Jag menar, YouTube är en så pass stor tjänst. Du vill ju kunna använda dig i din mobiltelefon. Ja, men det är ju likadant egentligen om man ska återvända sig den här till Windows-plattan. Mm. Att från konsumentperspektiv, nej men det finns ingen Facebook-app. Nej. Det finns ingen officiell YouTube-app, även om tredjeparts faktiskt är bra och så vidare. Det finns ingen Instagram-app. Nej. Konsumenten, han tittar, eller hon, liksom, jaha, men den har inte ingen Facebook-app. Då köper jag den här Android eller iOS istället, för de har ju Facebook. Sen så tror jag inte konsumenten i sig bryr sig ett dugg om vems fel det är, om det är Microsoft eller Facebook eller... Men vi som är ändå lite mer insatta kan ju konstatera att det är sandlåda. Ja, det är det faktiskt. Så. Det är svårt. Det är en komplex situation. Ja, speciellt när det är vinstdrivande företag bakom. Ja. Som, ja, de kommer inte så bra överens helt enkelt, alltid. Nej. Ska vi rulla vidare? Det kan vi göra, definitivt. Vi har vaskat av det. Ja, Windows RT! Ja, det kan ju lite snabbt bara. Intresset för Windows RT är extremt svalt. Ja. Microsoft har prisdumpat Surface RT. De har även sin priset förut på Surface Pro lite. Ja. Men Surface RT, samtidigt som flera tillverkare, då, bland annat Asus nu sist, har sagt i princip rakt ut att de kommer inte utveckla några nya RT-enheter som det ser ut just nu. Nej. Så är det bara. Det är ingen som köper RT-grejen. Nej, det är väldigt, väldigt svalt intresse. Och det går ju återkopplat till apparna. Bland annat där att det är väldigt dåligt. Det är dåligt apputbud. Och de RT-enheterna har en prislapp som inte är så mycket lägre än motsvarande X86-plattor och enheter. Att det motiverar för entusiaster i stor utsträckning att köpa RT. Skulle jag tro är en av grundproblemen. Men vi får se. Jakob tror fortfarande att det någonstans finns en framtid för RT. Även om han håller med om att det just nu inte finns någon direkt poäng med det. Nej. Men vi får se. Det beror helt på vad som kommer från ARM-lägret i framtiden. Och så ja, precis. Men just nu så är poängen med Windows RT inte så stor skulle jag säga. Inte i Sverige i alla fall, där priserna är så tätt mellan... Nej, att liksom, om du lägger det här lite extra så får du en X86-baserad till exempel. Som inte är... De har ungefär samma batteritid och då dessutom har möjligheten att köra X86-appar. Även om det inte går så bra, men det går. Nej, precis. Det är bara Nokia som satsar på RT nu. Mm. Inte helt oväntat med tanke på deras alignment med Microsoft. Tight. Ja, ganska tajt. Vi lika bara vi rullar vidare. Mer Microsoft. Xbox One. Xbox One. Den ska ju lanseras i, vad är det, november? Är det så? Ja, just det, fast inte i Sverige. Nej, för Sverige, det var... Nu, siffrorna kan vara fel, men jag tror det var 21 länder från början. Där Sverige var ett av dem som var ett av lanseringsländerna. Nu har Microsoft splittat upp det i två, så det kommer till ett antal länder då i november. Ja. Så det kommer till de här resterande länderna så fort som möjligt under 2014. Och där har då Sverige tyvärr hamnat, vilket betyder att vi kommer inte officiellt få Xbox One förrän någon gång 2014. Precis. Och det här är ju jättelustigt.
tycker jag. Alltså det här beslutet är väldigt, väldigt konstigt. Vi är sjukt teknikstark marknad i Sverige. Visst, vi är inte så många, men vi har... Vi köper teknik för mer personer per, eller mer pengar per person än de flesta andra länder. Så enkelt är det bara. Och vi köper högre prissatt teknik. Och vi är en väldigt bra, vad ska man säga, skylt. Ja, exakt. Sätt. Det finns en anledning till att vi nästan alltid får värsting grafikkort och sånt här att klämma på här i Sverige. Just för att vi ligger väldigt långt fram med det här. Microsoft verkar dock inte riktigt hålla med om det. Det kanske finns underliggande anledningar. Microsoft pratar själva om att dashboarden ska översättas till språk och det ska vara avtal som ska bli klara. Hej och, jag vet inte. Det känns som att det borde de kunna lösa. Det är Microsoft, de är rätt stora. Det borde ja, exakt. Bort. Men så är det i alla fall. Det har varit mycket annat snack runt Xbox One. Ja, verkligen. Det här always on kravet har slopats. Vilket är jättekonstigt att de ens började med det från början. Vad trodde de att folk skulle säga? Kinect-kravet har slopats. Det var ju också ett krav från början att Kinect var tvungen att vara ikopplad hela tiden. Det är borta. Ja. De ökar klockfrekvenserna lite på GPU. 50 MHz upp tror jag det var. Ja. Antagligen då för att närma sig den rena råprestandan i PlayStation 4. Exakt. Ja, lite sådana saker. Det har varit mycket skriveri om Xbox One i sommar. Men det är för att Microsoft har gjort så många 360 graders, eller 180 blir det, 360. Det var, ja, 180 graders svängar med, runt olika saker. Och då blir det automatiskt skriverier. Själv tycker jag det är synd. Jag hade väl egentligen bestämt mig för att jag kommer att köpa en PlayStation 4. Ja. Men jag har absolut inte strukit Xbox One. Det har jag väl i princip gjort nu. Nu blir det ju en PlayStation 4. För den kommer väl om allt går som det ska på den fronten. Lanseras ganska långt i förväg. Det är ju frågan hur det kommer se ut med Next Gen-konsoler i Sverige. Jag menar om alla... Det finns ju en viss för... Om man har förbokat en Xbox One nu och PS4 kommer lanseras i år. Nu vet man ju inte om den kommer lanseras... De skulle redan vara fullbokat också, ja, PS4. Exakt. Så, ja, vad ska man göra? Vänta med sin Xbox One, försöka hoppa på någon form av nästa lista på PS4. Ja. Jag vet inte. De är ju så pass lika varandra ändå, troligtvis, rent prestandamässigt och grafikmässigt. Ja. Att... I stort sett, kom inte att... Nej, vi vet alltså, att de ni kan kolla på siffror och sånt där, men enligt många utvecklare så kommer det inte vara så stor skillnad i slutändan. Men ja, jag är väl lite mer intresserad av PS4 själv också. Den verkar tilltala mig lite mer, just för att den är med lite mer spelfokus på den, känner jag. Jag vet inte. Jag är väldigt kluven och förvirrad. Jag tycker bara det är synd att det blev som det blev nu. Visst, den kommer ju gå att importera säkert, Xbox One. Så det går väl att lösa det. Men den stora tillgängligheten i Sverige uteblir ju lite. Och jag vet inte, jag får bara känslan att Sverige är inte en prioriterad region och då blir det automatiskt tråkigt. Vad händer med nästa stora tjänst som Microsoft rullar ut för Xbox One? Kommer den också till Sverige 4 månader senare då? Troligtvis. Eller hur funkar det? Det känns nästan som det. Jag blir bara lite så här, tråkigt. Jag tycker det är lite trist. Det är sjukt trist. Sen har de dessutom packat upp den. Mayo Nelson har packat upp den. Kan ha varit ett av de sämsta YouTube-klippen någonsin. Det kändes väldigt konstigt. Mamma, denna touch. Man bara, yes. Det har vi aldrig sett förut, till exempel. De har gjort något 360. Coolt eller vad sånt. Ja, man bara, va? Mm. Och den är även en HDMI-kabel med stöd för 4K. HDMI! Följ med. Mm. Ja. Så här. Bra produkt. Nej, men jag tror det blir bra. Jag tror det kommer bli jätteintressant någon gång nästa år, men Sony vinner PR-kriget än så länge. Ja, de gör ju det. De gör verkligen det. Sen är det ju schysst dock att Microsoft ska vi säga, skicka med ett gratisspel till alla som har förbokat. Ja, det är lite goodwill sådär. Det är rätt schysst faktiskt. Med tanke på dyra konsolspel här. Alltså. Ja, precis. Det var så när de lanserade ursprungligen Xboxen för typ 5000 spänn. Och sen sänkte de den någon månad efter eller 2 månader efter till typ så här 3 500. Då fick man typ en handkontroll och 2 spel eller någonting. Det var ganska okej, men det var fortfarande inte alls den kostnaden. Så, ja. Det är jobbigt att vara early adopter på spelkonsoler. Ja. Kan gå bara sönder den då. Har inte du kvar ingen jättegammal PS3? Jo. Den lever ju. Ja, men den går ju inte att använda för den låter så mycket. Ja. Min PS3, den står i ett skåp. Ja, den är lite mindre och lite nyare. Och går fortfarande igång hela tiden när jag har haft strömavbrott. Ja, det är en bra feature. Väldigt irriterande. Jag förstår inte varför. Det är The Wii U, den tredje next-gen-konsolen, fortsätter sälja skitdåligt. Ja, det är nästan pinsamt dåligt. Mm. Det var 160 000 enheter sålda under förra kvartalet. Det är inte så mycket på en nästa generations spelkonsol. Microsoft sålde, vad var det, 110 000 eller något sånt där, Xbox 360 man bara så här. I USA bara, under samma period. Så det är inte så mycket och... Nej, det är jäkligt lustigt alltså. Och jag har en liten
fusksiffror där bakom. Ser du det totala antalet längst ner till vänster där som de har sålt? 3,61 miljoner. Så hade de någon form av beräknad vid lansering? Ja, 5,5 hade de beräknat. Så de har träffat lite under. Ja. Men det finns vissa brister med Wii U. Jag har inte använt den själv som speciellt, så jag kan inte uttala mig. Men det jag har läst är att folk är besvikna på spelutbudet, ja, och besvikna på batteritiden i den här displayen och tycker den utnyttjas för dåligt, den här handkontrollsdisplayen. Och det, jag vet inte. Utvecklarna verkar inte heller vara så enormt kära, utan det är många som säger att nej, vi ligger lite lågt med Wii U just nu. Och, ja. Det är trist ändå. Vi får hoppas att det tar fart där med. Det är ett kul koncept, vore kul. Ja, jag tycker också det. De gör ju någonting lite annorlunda ändå. Och de säger ju att de hoppas på att det ska picka upp nu mot jul när det lanseras lite nya titlar. Ja. Då. Så det återstår att se. Ja. Vi får fan en intressant spelkonsol, även om den inte verkar leva upp till förväntningarna riktigt. Vidare på spel. Ja. John Carmack tar över som CTO på Oculus. Känns som helt rätt, verkligen. Han har ju varit med från början med Oculus och fått testenheter och sådär. Och verkligen talat väl om. Ja, han har varit väldigt kritisk också. Det har han också varit. Han är ju, John Carmack, han är ju latency-mannen. Ja, Kan han kroppa en millisekund fördröjning, då gör han det. Även om det är 300 timmars kodjobb för att göra det. Man måste göra det. Liksom. Ja. Han är ju verkligen, och det var det som jag minns rätt när han testade Oculus Rift från början då, som han inte gillade. Det var att det var helt enkelt för långa fördröjningar. Ja. Och det menar han är kanske den största anledningen till att folk känner att de blir lite illamående. Ja, precis. För att det, liksom inte det följer inte med riktigt. Nej. Jag tror det kan bli skitbra. John Carmack, han är, alltså alla som är lite insatta vet att han är enormt duktig. Men jag tror få förstår hur jävla duktig han är. Han är en sjukt smart människa och kan verkligen... Han kan så otroligt mycket om att koda spel och sådana grejer. Att det är helt otroligt. Ja. Och mycket av det syns aldrig kanske i slutändan. Nej, det är ju det tyvärr. Alltså, deras egna spel, just id Software-spel, kanske inte alltid blir de här jättebra titlarna. Men basen bakom spelen. Alltså, Carmacks kod, mycket av det. Jag är för dålig för att sätta mig in i det ordentligt. Men vad jag förstår är det mycket av de grejerna han kommer på väldigt, väldigt fantastiska. Ja. Eller bra, men riktigt bra, solida idéer. Mm. Så det här kan bli väldigt bra. Ja, definitivt. Tror jag. Oculus har ju även tagit in massa kapital också. Mm. Så de verkar satsa ganska hårt överhuvudtaget. Det finns ju Rifts överallt här nu. Ja, det gör ju det. Nästan var och varannan människa har en utvecklarenhet hemma. Vi borde fixat den hit, men det blev aldrig av. Vi borde gjort det egentligen. Jag tror eller så... de har den borta på webbhallen, va? Ja, vi kanske kan få låna den några dagar eller någonting. Hade inte Edde varit där och åkt rollercoaster när han sa att exakt. Var det mått dåligt i 2 dagar efteråt. I annat fall får vi väl invänta nästa revision med 1080p-panel och sådär. Men det är bara positivt, säger jag, för Oculus del att de får John Carmack. För han kan sitt skit och han verkar exalterad över det här. Så det kommer nog bli riktigt bra. Mycket, mycket bra. Ska vi hålla oss kvar lite vid spel en liten stund? Det kan vi göra. Vi tittade lite på vad som har lanserats med borta här. Och kom fram till att det var inte så mycket spännande. Nej, det var väl lite expansioner. Civ 5-expansion. Ja. Brave New World. Det var ett nytt Europa. Shadowrun Return. Ja, just det. Europa Universalis. Ja, 4, det är svenska Paradox. Som... Payday 2 kommer Payday 2, också svenskt. Overkill. Det här Starbreeze-subsidiaren. Ja, du har köpt det. Ja. Jag är sugen på det. Jag köpte ett 4-pack igår. Delar med lite vänner. Så förhoppningsvis kommer vi testa det. Jag har installerat det hemma, men jag har inte testat det ännu. Inte blivit av. Jag vill, enligt uppgift jag förstått, så ska AI vara rätt så jävla dum. Så att jag tänkte att jag... Det kanske är bättre att spela med lite på. Ja, jag börjar där det är som bäst, så att säga. Med. Så det är väl nästa spel för mig. Har du spelat något i sommar? Jag har spelat en del i sommar, det har jag. Främst då till följd av den här Steam Summer Sale som alla troligtvis har hoppat på ett eller annat sätt. Det blev inte så många så här stora AAA-titlar. Däremot blev det mycket småspel. Vad är det jag spelat främst där? Hotline Miami. Jag spelar väldigt mycket i dessa top-down shooter med dessa retro-stil. Många säger att det är väldigt monotont. Det är ganska monotont, men det är väldigt roligt. Extremt våldsamt. Det blir väldigt svårt mot slutet. Kan rekommendera det. Det kostar inte så mycket. Det kostar absolut inte mycket under Steam Summer Sale. Typ 15 spänn eller någonting. Sen har jag spelat Deadlight som är en side-scroller. Såhär zombie shooter i princip. Också ganska roligt. Inte särskilt långt. Inte så mycket bang for the buck, men det kostade typ 15 spänn det också. Sist men inte minst så spelar jag just nu Walking Dead.
Det är bara sådana här... Det är bara så här. Walking Dead är helt otroligt. Har ni inte spelat det så... Jag har inte gjort det. Nej, gör det. Det är faktiskt jättebra. Det är väldigt, väldigt bra. Det är mycket så här. Man kan spela igenom det typ 10 gånger och få en ny outcome varenda gång. För det är väldigt mycket... Är det, vad heter de som gör det? Telltale. Telltale, ja. Som gjorde även... Monkey Island. Monkey Island och Sam & Max. Och Back to the Future. Back to the Future. Som jag fortfarande inte har spelat klart. Men jag har alla. Nej, jag har inte köpt någon av dem. Något sånt. Det är ganska kul också. Men det här är definitivt det bästa jobbet de har gjort på spel skulle jag säga. Mm-hmm. Det är väldigt lovande. Okay. Jag är inte klar med den. Jag får testa det antar jag. Ja, det tycker jag faktiskt. Det är kul. Jag hoppar inte så mycket på det, Steam. Jag köpte Rollercoaster Tycoon 3. Jag sätter att du har spelat det i alla fall. Ja, det är jättebra. Det är ju lastgammalt för det här laget. Men det är fortfarande sjukt mysigt alltså. Och det är liksom, det är ändå snyggare än vad jag minns det. Jag vet inte om grafikmotorn uppgraderats över tiden. Det kan mycket väl vara så. Man kan ha 8 gångers kantutjämning. Det är helt otroligt. Man får ändå ungefär 40 000 miljarder FPS. Men det är ändå snyggare än vad jag minns att det var. Och det är mycket... När jag spelade sist... Så brydde jag mig inte så mycket. Jag satt med sandbox. Nu försökte jag köra karriär och sådär. Men det orkade jag inte. Så engagerad orkade jag inte bli. Så det blev sandbox igen. Bara ja, sitta och det är bara kul att bygga grejer. Liksom. Det är svinroligt. Ja, alltså. Sen köra sån där cam och åka med. Ja, tänkte det med Oculus. Ja. Rollercoaster Tycoon 3. Vi vill se en Oculus Rift mod där. Exakt. Fattar du vad illa mår när man med tillhörande spyhink som hänger under liksom. Precis. Ja, nej, men det har jag spelat ganska många timmar faktiskt. Ja. Bara suttit och... fånat mig, byggt saker. Byggt grejer som slutar i luften så folk flyger iväg. Ni vet, jättebarnsligt, men ändå ganska så här sent på kvällen mysigt, måste jag säga. Ja. Jag har spelat Deus Ex, ja, Human Revolution. Klarat det till äntligen det. Klarat det. Jag har pratat om att jag ska klara det hela våren. Nu är det gjort. Det var längre än vad jag trodde det skulle vara. Det var bra speltid. Jag skulle vilja säga att det tog mig över 20 timmar i alla fall att ta med det. Gjorde jag ganska mycket sidouppdrag och fånade runt en hel del och körde om mycket missions för att jag visste att det gick att göra bättre och sådär. Men ändå, det är jävligt bra spel. Ja. Jag har underskattat, visst det har pratats mycket om det, men det har absolut inte pratats så mycket om det som det förtjänar tycker jag. Nej, det känns som att jag borde plocka upp det igen och börja om från början lite känner jag. Det var så länge sedan jag spelade det. Det gjorde jag med nu när jag spelade igen och jag började om sket mina gamla saves för att få komma in i storyn. Ja, men det är ju det. Men nu känner man sig lite vilsen. Bara. Miljön, jag gillar miljöerna. Mm. Jag gillar musiken tycker jag. Det är absolut ingen avancerad musik, men det känns så här. Det känns som att du är i Blade Runner typ när du spelar spelet. Jag gillar det. Jag är mycket nöjd att jag faktiskt tog mig tid och spelade igenom det. Slutet är väl lite semi-kexigt, men helt okej slut ändå, måste jag säga. Och ja, bra spel. Det får bra produkt. Bra produkt. Utmärkt produkt. Utmärkt till och med. Om man nu ska... och det är väl det. Annars har jag spelat väldigt mycket Battlefield som Battlefield 3. Ja. Jag har inte spelat det i princip sedan i år. Det blir en liten renaissance för dig där. Ja, jag kände att det här kan nog vara kul. Så började jag gamea igen. Insåg att typ alla server jag spelar på inte finns längre. Nej. Insåg att folk har blivit löjligt aggressiva i chatten. Mm, jag satt det är helt otroligt. Skärmdumpar där. Jävlar vad folk förolämpar varandra. Och de ska knulla sina mammor och dina mammor och allas mammor till höger och vänster. Och faggot, pussy, hår liksom. Man bara, va? Det känns som att det finns inga admins kvar på någon server någonstans. Och alla så här plugins till det som folk hade för chattfilter och sånt verkar som att de är typ utdaterade och ingen bryr sig längre. Så det är bara dumpas på. Man kan stänga av chatten. Gör det. Ett tips om ni vill ta upp Battlefield 3 igen. Sjukt otrevligt. Mm. Men annars är det kul. Jag tröttnade väldigt mycket. Kanske för att jag försökte spela och liksom själv och liksom så här nu ska jag. Men nu sitter vi ett par på Mumble och kör och lite casual. En öl eller en cola. Ja, jag kan lite. Tänka mig det är väl det roligaste sättet att spela det på. Då är det plötsligt ganska kul igen. När man inte tar det på... Fullt så mycket allvar. Nej, det är inte så allvarligt. Nej. Utan man sitter mest och det är ganska roligt. Och fånar sig lite. Kör så här konstiga vapen som man inte har testat innan. Och lite sådär. Så det har plöjt ner ganska många timmar i sommar. Mm. Mest som en social grej. Så att prata samtidigt. Ja, precis. That's it. Spel. Det blir mer spelsnack under hösten skulle jag säga. Det blir en del lanseringar. Främst då Battlefield 4 är många som väntar på. Och Call of Duty Ghosts som alla väntar på. Med hund. Ja, med hund och med kvinnliga soldater och med... Vad är det mer än vi ser på? Multiplayer.
Ja, just det. Och fiskarna har AI. Ja. Det är det viktigaste. Fiska, de flyttar på sig. Okay? Fisk-AI. Fisk-AI. Fish AI. Ska vi gå vidare innan det här blir löjligt? Ja, det kan vi göra. Testlabbet, det här drar vi igenom snabbt. Annars ja, så... det är en ganska duktig lista som det har hänt en del under sommaren i Testlabbet. Tips är ju då, om ni är mer intresserade av vad som har hänt i Testlabbet, läs recensionerna en och en, för vi kommer bara... Ja, snabbt på. Toucha. Pang, först sommardatorn. Det gjorde vi precis innan du gick på semester. Yes. Det blir bra. Jag är det blir nöjd. Bra. Jag är väldigt nöjd också. Jag är fortfarande nöjd. Det var som vanligt, folk hade anmärkt på vissa komponenter och så vidare. Framförallt du var inne i kommentaren och förklarade en del av vad vi hade tänkt. Yep. Generellt verkar de flesta tycka att vi har tänkt bra, vilket vi också tycker vi har givetvis. Ja. Jag vet att vissa har haft problem med det här målkortet vi har valt med ljudet där. Det finns en tråd om det på forumet. Vi har testat samma sak här och har inte det problemet, vilket innebär att antingen är någon mjukvarugrej som ingen riktigt har lyckats lista ut vad det är, eller att det kan vara någon trasig batch med moderkort eller något sånt. Men det är ett mikrofonproblem att mikrofonen inte plockar upp ljud tillräckligt bra. Så det hörs knappt. Jag har förstått det på dem som skrev att de hörs inte överhuvudtaget. Jag har testat här, hade inte det problemet. Så det är det sagt. Ja, men i övrigt så, ja, vi är nöjda. Det är inte satt i sten att man måste välja de här komponenterna. Nej. Det är vad vi tycker just nu. Och sen så blev det ju lite som vi tog upp i en podcast, tror jag. Till exempel det här med kylaren då. Vi sa i den här videon att kylaren var Hyper 212 var utgående. Ja, var vilket vi sen fick veta att den inte var, utan det var en återförsäljare eller distributör som helt enkelt gav oss fel uppgifter. Men det är ju den kylaren vi valde, vi är väldigt nöjda med, så det spelar ingen som helst roll. Nej. Lite svårare än saker. Men det finns en podcast där, tror jag, när vi pratar om det här ganska mycket. Ja, exakt. Så det kan man lyssna på. Värt att lyssna på, definitivt. Men vi har kvar sommardatorn, ska vi säga. Den står här och är komplett och allting. Och vi kommer använda den här planen som bas för att göra lite prestandatester i spel och sådär under hösten. Kommer ett nytt spel, kanske vi kör lite snabbt. Så här presterar det med sommardatorn. Så här presterar det med sommardatorn. Och med det här grafikkortet så kanske vi byter grafikkort lite. Eller vi har någon idé där att det ska vara vår basdator för att snabbtesta spel. Vi har gjort det lite tidigare med typ Bioshock och Battlefield 3. Ja, precis. Lite motsvarande då, fast... En välbekant konfiguration då, som är sommardator. Exakt. Så det är om det. Ja. Precis innan jag gick på semester så testade jag två grafikkort. GeForce GTX 770-baserade. Ett av dem ligger här, det andra vi skickar tillbaka. Från MSI, deras gamingkort. Vi har testat deras gamingkort förut också. Vi gillar den här kylan, för den är väldigt tyst. Och den håller i temperaturerna nere. Vi testade även ett från KFA 2 som heter LTD-OC. Det är helt vitt. Det ser väldigt coolt ut. Och det har en helt sinnessjuk fabriksöverklockning som i princip är högre än många av de korten vi har överklockat själva. Så det presterar väldigt bra. Och det kostar inte alls särskilt mycket, kanske en hundring över referensexemplaren. Du gillar det? Jag gillar det. Jag gillar både det och MSI-kortet. MSI-kortet för att det är ett väldigt bra allround-kort för att det är extremt tyst. Även under belastning så är det extremt tyst. KFA2-kortet är inte riktigt fullt lika tyst, men det är å andra sidan extremt snabbt. Två stycken utmärkta produkter. Jag testade två GTX 780 veckan efter sen. Ett av dem var detta från EVGA. Jag testade även Asus DC2-variant. Ja, det är 780 som jag försökte få fram i slutsatsen där. Man förväntar sig jävligt bra kort för de här prissummorna när det är 780. Det ska inte vara något skräp, det ska inte vara några kexiga. Och det är inte något av de här två korten. Båda två är väldigt välbyggda. När jag skrev recensionen var EVGA-kortet ett par lappar billigare än Asus-kortet. Vilket jag tyckte... lyfte där då. Asus-kortet har dessutom väldigt låg fabriksöverklockning för de som inte vill fippla med det själva. Asus har någon teori där om att den ska gå upp i höga turbolägen ändå, vilken i praktiken inte verkar stämma enligt de resultaten jag fick fram i alla fall. Men jag vet att det finns lite diskussioner som pågår där. Jag tittar på priserna nu dock, så är Asus-kortet billigare än EVGA-kortet i många butiker. Det har varit en rejäl prissänkning där. Men det är sånt vi inte kan ta hänsyn till. Så här kanske priserna blir i framtiden, utan vi sätter ju slutsatserna hur de är just då. Ja. Men det är två bra kort, båda fick utmärkelser. Ja, inga konstigheter. Det blev mycket tjafs i kommentarerna, vet jag, om EVGAs, vad är värsta modell? Vad heter den? Classified? Ja, just det, Classified heter den, någonting. Ja. Men vi kan inte, vi kanske testar den i framtiden, jag vet inte. Det var många som har, varför inte med det här och det här och det här. Vi tar in de korten vi kan testa och hinner med och sådär. Så. Ja, precis. Vi kan inte alltid ha med alla kort, så enkelt är det. Nej. Ja, så var det med det. Jakob har testat en del också. Ja, han har legat i. Det har varit en hel del notebook-tester då. Han fick ju äntligen ta på sin första Haswell Ultrabook, den här Dell XPS 12.
De testade den, den hade ganska bra batteritid, men det var lite andra grejer som inte riktigt var up to standards med den. Så den fick ingen utmärkelse. Men man fick lite ett hum om hur Haswell fungerar. Det var kul att vi fick ut en Ultrabook Haswell-recension ganska snabbt där. Han har även testat Asus ZenBook Touch UX31LA och så är den med Haswell. Jajamän. Inte den heller lyckas komma med någon utmärkelse faktiskt. Nej. Framförallt av två punkter då. Dels den var alldeles för dyr. Yep. De priserna vi hade då var 17 000 kronor tror jag. Något åt det hållet för den modellen vi testade. Dessutom så är Jakob väldigt kritisk, eller inte väldigt kritisk. Han tycker det är synd, kan man sammanfatta, att den skärmpanelen som används är samma som används ett tag. Som har väldiga problem med ljusläckage. Som Asus flera gånger har sagt att de ska åtgärda. Men som Jakob menar att de har fortfarande inte tagit det här problemet på allvar. Nej. Och han tycker en premiumprodukt så här så ska de se till att åtgärda de här grejerna. Yep. Det blev väldigt mycket diskussioner där. Det nämnde vi också i den här podcasten vi hade, jag och Jakob. Att Asus var inte helt nöjda med det här då. Det har varit lite tjafs och så. Men Jakob står fast vid det han skrev där. Ja, och så det tycker jag är helt rätt. Speciellt med det priset för 17 000 spänn. De har prissänkt den dock ett par tusen lappar. Ja. Och som jag fattade skulle det komma ännu mer prissänkningar. Och det tror jag kommer göra den mer attraktiv i många ögon. För då lägger den i alla fall på samma prisnivå som många konkurrerande modeller. Just det. Så, men för den här prispremien som den var vid recensionen så tyckte Jakob att nej. Det var inte okej. Okay. Nej. Han har även testat Acer Aspire V5 122P. Den där. Han glömde P, det var ganska roligt. Så han var tvungen att lägga till det på alla ställen i recensionen efterhand. Det är inte ett prestandamonster på sätt och vis. Eller på något sätt och vis. Temash från AMD. 1,0 GHz, 4 kärnor och kan turboa upp till 1,4 tror jag. Wow. Yes. Kostar dock 4 000 kronor. Har bortlöst tangentbord. IPS-skärm. Ja, touch. Det är nice. 1366-768 visserligen. Men ändå, IPS i den prisklassen är väldigt ovanligt. Inte världens bästa IPS-skärm, men enligt Jakob sparkar en rumpa med alla TN-paneler i prisklassen. Ja. Så att det är ju en fördel där. Helt okej tangentbord, helt okej touchpad. 11,6 tum, lite mindre. Han menar väl att det är en bra dator för pengarna. Men den faller på att framförallt att Acer har gjort någonting med energiinställningarna i datorn på hårdvarunivå som inte är, det är trasigt helt enkelt. Ja. I princip så handlar det om att datorn använder inte turbolägena korrekt. Om man inte sätter den i sovläge och sen väcker den direkt, då funkar allting som det ska. Så bara om man stänger av datorn och startar den så är den märkbart långsammare än där tills man har. Och det är sådana här konstiga buggar som bara inte ska finnas på en produktionsprodukt. Speciellt när Jakob som jag fått inte har fått något vettigt svar av Acer. Det finns ingen som vet någonting. Och då blir det så här, nej men om de inte kan fixa det här och bry sig så här mycket på en produkt som har funnits ute ett tag nu. Så ja, då tyckte han väl att det var en ganska rejäl nackdel. Ja, ingen utmärkelse. Sen är det ju ingen världens snabbaste dator heller, men det är... I prisklassen ändå får man väl ändå se det som helt okej. Ja, ja, visst. Men det är varken du eller jag som gör de här notpresentationerna. Nej, det är inte det. Så ett tips är att vill ni ha mer detaljer där så läs de här recensionerna och vad Jakob har att säga där. Ja, värt nämna är att han är väldigt petig med notebooks. Han är väldigt petig. Ja, han har höga krav. Det är bra. Man ska ha höga krav när det gäller såna grejer, för det finns så mycket olika notebooks nu. Och det här absoluta skräpet är liksom bortsorterat nästan. Så då måste man gå in mer på djupet, mer på hur den känns, finish och sådär. Så. Han är petig. Han är petig. Mycket bra. Vi gjorde även, nu blir det riktigt snabbt, vi gjorde även en snabbtid 4K-skärm. Asus PQ321, namnet som ingen förstår vad det kommer ifrån. PQ321, i alla fall lätt att komma ihåg det. Vi testade att gamea på den, det gick skitdåligt för att det är jättehögupplöst. Ja. Det är en grym skärm, 4K-upplösning, ge mig nu snart, tack. Märks att mjukvara så inte riktigt har stöd för det, framförallt Windows 8 då. Det skalar inte riktigt som det ska, det blir lite konstigt ibland. 8.1 ska vara bättre. Yep. Vi hade problem med Nvidia, vi fick det inte att fungera som vi ville. Det visade sig dock att det fanns en annan drivrutin som faktiskt fick det att fungera. Det var information som varken vi eller Asus hade korrekt när vi gjorde det här. Vi fick veta det 2 dagar efter vi hade skickat skärmen eller något sånt där av Asus. Då. Så tyvärr så blev det som det blev där. Däremot, de resultaten, prestandaresultaten vi har stämmer ju ändå. Det spelar ingen roll. Ja, precis. Det är utan det var det här med att man inte kunde få 60 Hz på full upplösning. Då. Men det är löst nu, det fungerar. Förhoppningsvis kan vi få in en 4K-skärm hit så vi kan... igen, så vi får ha lite mer permanent så vi kan köra 4K-tester. Förhoppningsvis kan vi lösa detta så snart som bara möjligt. Ja, precis. Vi lovar ingenting, men det finns förhoppningar om att det går att lösa inom ganska kort tid. Förhållandevis kort tid i alla fall. Det blir nice att komma igång med det alltså nu tidigt i höst i princip. Förhoppningsvis. Vi kan inte lova någonting, men Nej. Det kanske går.
Och sen sista som står på vår lista här som vi har, det är ju den här podcasten då, som jag och Jakob hade. Det har vi redan pratat om och refererat till flera gånger. Yep. Jag skulle ta emot det anledningen att det här ligger här. Jag nämnde att jag hade ett Microsoft tangentbord i podcasten. Ja, jag har fått två PM tror jag. Folk hur ser det ville, ut? För att det finns ju klipp på YouTube och så. Men det är, så här ser det ut i alla fall. Det är Microsoft Wedge heter det, keyboard. Det som är intressant med det här. Var någon, men vad menade du? Så jag tänkte jag skulle visa det här. Man kan göra med det här. Alltså, det här är ju som ett skal på det här. Så kan man ta av det så här. Så har man sitt lilla tangentbord som är helt okej för storleken. Men sen kan man vika det här stödet. Och så kan man ta sin lilla platta. Och så ställer man den så här. Så får man helt plötsligt ett ställ då, som egentligen är tangentbordets lock kan man säga. Ja. Så har man sitt lilla tangentbord där så blir det som en liten bärbar dator. Inte helt dumt alltså. Det var bara detta jag skulle demonstrera, det syns kanske knappt så där kan man säga. Vad kostar det tangentbordet? 400-500 spänn tror jag. Något sånt. Bluetooth fungerar bra, man trycker på saker så kommer det upp grejer på skärmen. Så att jag har fått mail bland annat. Ja, det är 20 grader i Märsta. Ja, det är... Det är det. Ja. Antagligen. Jag litar på den. Klockan är 12.22 ser ni här. Det betyder att vi snart ska gå på lunch. Ja. Men i alla fall rekommenderat faktiskt det här tangentbordet. Väldigt trevligt för pengarna. Just det här var en bra extra funktion. Det går på AAA-batterier. Kan se det som veckans pryl kanske. Det går på AAA-batterier. Ja. Vilket fördelar och nackdelar. Fördelen är att du kan byta dem. Behöver inte tänka på att ladda utan är man på resande fot. Vilket antagligen är tanken så kan man bara byta batterierna om det krisar. Ja, jag är... Har de sagt någon batteritid på den här eller? Nej, men jag satt i batterierna när jag köpte den. Ja. Före semestern använde flitigt. Och du har inte bytt den? Nej, okay, det är bra. Det funkar fortfarande så att det är inga konstigheter där. Men ja, så är det i alla fall. Tangentbord. Från Microsoft, det har de gjort bra. Det har jag sett. Jag tycker, och det ska enligt uppgift fungera alldeles utmärkt med även med Android och iOS. Mm. Vad jag har förstått. Jag köper inte min iPhone då. Har det i fickan. Microsoft ställer, jag ställer den så här och hakar i. De har det på sina demos, har de det så här. Jag vet inte riktigt. Oj, vad lustigt. De gör på ett annat sätt. Jag är nöjd för den hakar fast. Ja, precis. Det här är ju skitbra med den här kanten liksom. Ja, jag är mycket nöjd. Man får välja själv. Så är det i alla fall. Ja. Nu har jag visat detta enligt begäran. Så tycker jag att ni ska lyssna på den här podcasten också. Om ni vill lyssna på lite Windows 8 rant så kan ni få göra det. Men nej, men återigen, det som kanske inte riktigt kom fram där, för vi blev lite upphetsade, både jag och Jakob, det är att båda två är positivt inställda till Windows 8 när det kommer till förändringar som har kommit där för grejer som har pekskärm. Men vi tycker att Microsoft inte har nått hela vägen fram. Och vi hoppas att de gör det. Det var någon där som bara, ni bara hatar. Tro mig, jag hatar precis lika mycket när det kommer till Android och iOS i många sammanhang. Men nu var det Windows 8 vi pratade om. Då blev det så. Ja. Vi är klara. Är det så? Listan har vi gått igenom hela listan? Den här listan är slut. Ingen aning om jag har ingen hemlig lista, alltså, jag tänker ta upp heller. Så... här har vi en lista. Ja, precis. Dat list. Finns ingen. Klart för idag alltså. Ja, vad händer i framtiden? Det är ju höst nu. Så vanligt i framtiden. Sätter igång. Hon var ju höst. Du har varit tillbaka exakt en och en halv dag. Ja. Hur känns det? Ja, visst, det känns bra. Ja. Kaffe? Ja, kaffe behövs alltid. Det är ganska skönt att vara tillbaka faktiskt. För nu, så det är alltid lite jobbigt att jobba på sommaren. För att oftast är det svårt att hitta någonting att göra. För att det händer inte så mycket nytt. Man måste typ dra ut saker och hitta någonting att skriva om. Nu kommer det igång. Nu kommer det igång. Det kommer hända saker under hösten. Nya lanseringar. Ja, jag vet att i alla fall att jag har ett par stycken chassin på väg in. Som ska kika på inom den närmaste framtiden i alla fall. Vi har fått förfrågningar för övrigt vad som händer med våra skärmtester. Ja. Vi kan passa på att säga att det ligger lite på is. Ja. Tyvärr får vi ändå säga. Thomas Ytterberg som gör de här testerna på frilansbasis åt oss. Han har helt enkelt lite mycket annat om sig just nu. Och har inte tid. Tyvärr. Vi hoppas på att det kommer igång igen. Men tills vi vet säkert så kommer vi inte lova någonting på den fronten. För det har blivit ganska mycket missuppfattningar där. Just eftersom Thomas inte jobbar med oss och har mycket annat omkring sig så är det väldigt svårt att sätta några tidsramar. Ja. Så det kommer inte. Nej, så någon gång i framtiden kanske. Ja. Hoppas vi. Och chassin? Chassin, definitivt. Jag kan ju lika gärna säga vad det är som är på G. Det är Fractal Designs nya Arc Mini R2. Jag tänkte att jag skulle försöka, jag tänker inte lova någonting. Jag tänker försöka få upp det mot ett Obsidian 350D från Corsair.
för att de är väldigt snarlika. Båda är micro-ATX. Båda är i princip byggda för att köra någon form av vattenkylning i då. Så inte bara se, vad går att klämma in i de här micro-ATX-chasserna? Och är det någon poäng med att köpa micro-ATX-chasser i den här storleken? För de är ändå relativt stora, speciellt Corsairet för de micro-ATX. Är det mer chassi du känner dig sugen på? Någonting mer. Det finns ett till som jag inte får prata om. Sen jag tror att vi ska plocka in. Och sen kanske eventuellt för, som Jakob tjatar kanske, kommer plocka in där Fantex-chassit också, Ento Primo. Jakob tjatar. Ja. Observera. Jakob tjatar. Ja. Då måste man ta in. Ja. Han är tjatig när han kommer igång. Jakob. Ja, men det är bra att det är någon som tjatar på en så man får lite eld i baken. Ja, så det, är det, som är... det finns mycket chassin helt enkelt. Jag vet att det är mycket på G där. Det är en massa annat också. Det är en massa kylare och grejer som kommer nu under hösten. Ja. För att inte tala om grafikkort och CPU-er. För att inte tala om extremt mycket grafikkort och CPU-er och allt vad det nu är som ska testas. Så det finns att göra helt enkelt. Verkligen. Men så, som vi har sagt, var inne på lite tidigare här då. Att det kanske kommer bli ett litet glapp innan recessionerna kommer igång på allvar nu i höst. Dels för att Andreas, vår chefredaktör, har semestern en liten tag till. Vilar upp sig, det behöver han. Men sen även för att vi gör en jäkla massa grejer i bakgrunden just nu och förbereder för hösten. Exakt. Så att vi kan vara med i matchen då. Ja. Vi har till exempel byggt om våran ljudtestrigg för grafikkort så att den är bra fläktare och lite sådär. Ja, i precis. Den trimmat i ordningen och ställt den på ett bättre ställe så den inte står så mycket i vägen. Det kan vara bra att veta för alla gamla resultat är nu ogiltiga till framtida recensioner. Så. Men de kommer ju givetvis, de resultat som finns i tabellerna är ju rätt. Ja, så det behöver ni inte oroa er för. Så det. Men det kommer vi testa om det som vi har kvar i alla fall. Även som vi var inne på så kommer vi bygga om våra grafiktestriggar. Och innan vi har gjort det så kommer vi inte lägga ut några nya grafikkortstester. Så enkelt är det. Ja. Och det blir av så fort som möjligt. Ja, exakt. Så ja, det är så det ser ut helt enkelt. Vi gör lite grundarbete inför hösten. Mycket små detaljer. Vi håller på att möblera om där inne. Bygger fler testriggar och flyttar runt lite grejer i allmänhet så vi får bättre plats. Och kan köra mer grejer samtidigt. Jag kör memtest just nu. Det är jättekul. Ja, går igenom alla minnesstickor vi har. Liksom. Ja, för att vi snubblar över en trasig så insåg vi att det kanske är fler som är där. Så nu kör vi igenom alla vi har till alla testsystem. Försöker dubbelkolla så alla är hela. Ja, för det finns ingenting värre än minnesfel mitt i en benchmark. Nej, eller att någonting kraschar om man tror det beror på instabilitet hos ett grafikkort. Men så egentligen är det ett minnesfel. Det är lite jobbigt om det blir så. Men jag kan säga att det minnet som var trasigt har inte använts till några sådana tester. Så ni behöver inte oroa er. Men så är det. Det är sånt som händer den här veckan. Och säkert en bit in på nästa vecka också skulle jag tro. Det skulle jag tro. Definitivt. Men, så får vi se. Fredagspanelen återkommer väl som vanligt under hösten. Ja. Vi ska försöka göra lite nya grepp. Innan har vi lovat friskt om hemma hos och sådana här saker. Ja. Det ska vi inte göra någonting. Frik och skogen sist. Vi försökte lova något sånt. Men vi ska försöka göra någon form av... Ja, någonting lite nytt. Ja. Lite fräscht. Vi säger inte vad. Eller vi kanske inte ens vet inte vad. Vi vet vad. Nej. Djupt innerst inne vet vi nog vad vi vill göra. Men det är lika bra att inte lova någonting så blir ingen besviken. Nej. Utan alla blir bara glada när det väl inträffar. Och sen så ska vi försöka mer med Jakob på mer reguljär basis i olika saker. Det vet vi att folk uppskattar att höra honom. Framförallt podcast då. Han har fått en bättre mic hemma nu så han kan vara med. Vi kan köra alla tre. Han kan vara på distans. Och sen när han är här, de gångerna han kommer hit och hälsar på, så ska vi försöka med honom i lite videos och sådär. Ja, tycker precis. Jag. Det är klart. Fan. Han får sin kameravana i tiden. Det löser sig. Ja, fin. Ja. Han har faktiskt varit med i en fredagspanel. Ja, du och han har gjort Taiwan-special. Nej, men. Ja, det gick ju bra. Ja, folk gillar det där. De tycker ju du och jag. Folk börjar tröttna lite på oss, tror jag. Folk tröttnar aldrig på oss. Aj. Jag tror det är för att jag kanske borde ta bort skägget. Tror du det? Ja. Jag hittade en gammal bild på mig nu, eller någon länkare där från 0P2005 när jag började plugga. Såg det annorlunda ut? Jag hade hår. Ja. Inget skägg. Till exempel. Jag hade inget skägg. Inget skägg och hår. Jag kom precis från lumpen, så jag var hyfsat vältränad. Inte längre. Sånt som har gått över. Det var annorlunda på den tiden kan man säga. Jag såg jävligt ung ut också. Ja. Fruktansvärt ung ut. Jag hittade ett gammalt foto på mig själv också. Mm-hmm. När jag skulle säga upp mitt satsmedlemskap. För jag var också fit någon gång i tiden. Nu ska jag säga upp det. Det är så här, okej, vad håller du på med? Men då, när man går in och ska logga in på sitt konto, då får man se ett foto på sig själv. Och jag bara, vad fan, var kom det här fotot ifrån? Så är det så här, de har fotat den när man registrerar sig första gången. Så inte likadant som det heller faktiskt. Det var mindre skägg kan vi meddela. Det var mindre hår överhuvudtaget.
Ja. Ja, vi får väl se hur det går. Ja. Något vi ska fasta på att nämna, det här vet inte du, för det här har jag funderat på själv. Det här videon kommer ju nu komma på YouTube som vanligt alltihopa. Ja. Det är kommentarer på YouTube. Jag vet inte om någon kommer vara aktiv eller inte. Det kan, vi ska ha en diskussion om det här. Det kanske blir till den här videon eller till nästa eller aldrig. Men jag är väldigt inne på att vi ska stänga av kommentarerna på YouTube. För det är väldigt, folk beter sig som bortskämda småbarn där. Och sitter och rantar runt och förolämpar grejer till höger och vänster. Folk har helt enkelt inget liv. Det har blivit någon form av total anarki i många kommentarsfält på YouTube. Folk är så fruktansvärt jävla otrevliga där och det ger... Oss ger det ingenting att läsa de kommentarerna. Det ser bara dåligt ut under videon. Och, jag förstår många kanske går in nu. Ja, men det här ser ju bra. Ja, men det är för att jag sitter och raderar kommentarer i massor ofta på YouTube. Och det är sjukt dåligt system för att hantera och moderera. Och, jag har inte tid med det. Jag har inte tid och inte lust att sitta och hålla och reda på YouTube-kommentarer. Jag tror inte det ger oss någonting att ha dem egentligen. Nej, det gör det inte. Jag tror det är snarare positivt att vi styr in folk på vår sajt och de får diskutera. För ärligt att de som kommenterar på oss verkligen så har vi bättre kontroll på och vad som skrivs och inte skrivs. Så folk är generellt, om ni tycker kommentarstrålarna på Svek spårar ur ibland så ska ni inte titta så mycket på YouTube-klipp och kommentarerna där. Nej. Jag förstår mig inte på folk. Det är på att säga, men du är semi-anonym, du kan bete dig som ett arsle. Liksom. Ja, det verkar vara lite så green card för asshole där. Och det är helt sjukt. Och ändå har vi ganska bra nivå jämfört med många andra klipp så spårar ju fullständigt. Ja. Men det är ändå sjukt låg nivå. Folk är enormt otrevliga, både mot oss som personer. Mm. Och, ja, det är sjukt tråkigt att läsa, ger ingenting. Så jag funderar på om vi ska döda det, men det ska vi diskutera. Kan bli till den här videon, kan bli i framtiden, men på sikt är jag ganska säker på att de kommer försvinna som det ser ut nu. Ja, vi har till och med haft det dött tidigare. Ja, men då slår vi igång dem igen på request av användaren. Ja. Men jag är trött på att sitta och radera kommentarer och läsa massa tråkiga, tyvärr. Klarar oss bra utan det. Så om kommentarerna är borta, så det var dit jag ville komma, så vet ni varför. Ja. Det är inte bara att vi har glömt sätta på eller någonting, utan det är medvetet. Exakt. Och då kan ni bara kommentera i artikeln till den här fredagsmedlen. Ja, precis. Det tycker jag absolut. Svårare än så är det inte. Nej. Nej. Ja. Det om det. Knyta ihop säcken, så att säga. Nu ska jag gå på lunch. Ja. Käka lite, klippa lite, ladda upp det här. Ja. Och sen ni fredagsmedlen om 2 veckor kanske. Mm, kan vi hoppas på. Det tror jag nog. Det är inte helt orimligt. Så det är bara all in. Ser fram emot det. Ha det så bra tills dess. Trevlig helg.